jag heter Magda och jag sitter här med Gudrun Schyman. Vi har precis haft en längre intervju, men vi tänkte att ni läsare skulle få lite bättre bild av Gudrun och hennes politik. Så därför tänkte jag, Gudrun, att du skulle få komma med 3 tips på hur man kan bli mer genuskritisk. Okej. Ja, jag har ett stående tips och det är kunskap. Skaffa dig kunskap. Det finns jättemycket kunskap. Fakta, forskning, könsuppdelad statistik, tonvis med tabeller. Men det finns framförallt den här. En jättebra liten bok. Statistiska centralbyrån ger ut den vartannat år. På tal om kvinnor och män, lat hon om jämställdhet. Ladda ner den från nätet. Här kan man se hur det är ställt nämligen i landet Sverige. Det vill säga att det inte är jämställt. Den är väldigt bra att ha när man möter folk som påstår att vi lever i ett jämställt land. Då kan man ställa intresserad frågan, jaså, på vilket område då? Och sen kan man slå upp och så kan man visa, nej, så var det inte. Så kunskap är väldigt bra, då behöver man inte ödsla massa tid på hopplösa diskussioner. Utan man kan istället tipsa om var kunskapen finns för den som inte har den. Så det är det första tipset. Det andra är, var inte ensam med dina funderingar. Gå ihop med vänner, bilda en liten grupp och sätt genusglasögonen på näsan. Undersök verkligheten och se hur det ser ut. Skaffa dig själv en bild av hur det ser ut där du är, i dina relationer, på din skola eller på din arbetsplats. Och det tredje är förstås att sen tror jag att många förstår att det här kan vi ju inte lösa genom att lägga pussel vid köksbordet. Utan här behövs det politik. Och då finns det ett parti som heter Feministiskt initiativ som kommer att ställa upp i val både till EU-parlamentet och till riksdagen och i kommuner och landsting. Så sen kommer ni till Feministiskt initiativ. Det blir bra. Jättebra. Tack snälla Gudrun. Tack.